Hej! Idag skulle jag vilja spela en jättegammal, alldeles nyskriven berättelse med ord av Dr. Ebelsten och toner av Samuel Trygger. Den heter En sorgesam historia om en resa som gick snett. Jag vill för er berätta en historia om en man som en gång sjöng en sång om rädslor som försvann på en båtfärd över Engelska kanalen. Han fick sjunga den i schlagerfestivalen. Denne herres båtfärd var nog en nöjestripp med hytt med mjuka kuddar, ett riktigt fancy skip. Men låt mig dra en liknelse till karriären, då blir det annat åka av för resenären. För när hitsen de blir färre och fansen droppar av och kändiskapets färja kantrar och går i kvav och inga fyrar längre ses i natten, får han trampa kring i brunsurgiga vatten. Och när natten blir till dag och han närmar sig land, söker han desperat efter en hjälpande hand. Skitsamma vem som styr räddningsflotten, det är bättre än att sjunka tungt till botten. Men vattnet det stiger och tiden den är knapp, så nu klamrar han sig fast vid nätets bottennapp för att hitta nya reskamrater, som till exempel Sverigedemokrater. Ett annat scenario är att han driver ut igen och hamnar i ett medelhav utan en enda vän. Där ser han rangliga och överfyllda båtar och får idéer till nya schlagerlåtar.